Tobias Termell, det är dags för sista matchen här på hemmaplan inför ett ganska långt hemmauppehåll. Det är Leksand som står för motståndet. Hur är din känsla inför kvällen? Bra känsla. Härligt att vara i Vida igen. Tycker väl att vi har spelat två matcher här nu som vi har lyckats vända på. Vi har haft dålig start i de två matcherna. Vi har kunnat vända på det i slutet. Sen så har vi fått med oss två stycken övertidssegrar. Vilket tror jag har stärkt oss som grupp och tro på att vi, just den här känslan att kunna vända matcher, den är viktig att ha fått med sig. Så att vi går in i den här matchen med en bra känsla. Vad kommer det att krävas för att ni ska komma ut och få den här bra starten som ni kanske saknat här på sistone? Ja, men en liten kaxighet i vårat spel, att vi vågar spela ut i vårat spel med pucken. Sen möter vi ett lag som kommer att spela ganska aggressivt på oss, så det är viktigt för oss att vi kan flytta båda på benen och flytta på pucken över lite större ytor, och det krävs en kaxighet i det också. Men framförallt en självklarhet och en kaxighet i vårt spel, så tycker jag att vi ska ha en bra möjlighet att kunna hota dem. Sedan tidigare några killar på skadelistan, senaste mötet var det ytterligare några som fick kliva av. Hur är status inför dagens match? Ja, det var lite frågetecken där med några spelare som kliv av. Vi var lite kort om folk mot Färjestad i slutet. Men vi får ett bortfall på Martin Lundberg till dagens match. Men vi får också Marcus Pålsson som kommer in idag från Mörrum. En spelare som har erfarenhet och spela högt upp, så att han ska kunna vara med och bidra på ett bra sätt med framförallt sin erfarenhet och just att han kan spelet. Vad är status på Mick Flicker? Redo för spel. Det är status på han. Härligt. När pucken släpps här klockan 18.00 inför en nästintill fullsatt Vida Arena, vad kommer att krävas för att det ska bli 3 poäng mot ett lurigt Leksand? Att vi verkligen att vi blandar en som jag sa vi inne på med kaxigheten i spelet med puck, och att vi samtidigt är väldigt lugna och kan läsa av vad krävs i den här situationen, så att det är ett tålamod, lugn och kaxighet, det är tre ledord. Låter bra, lycka till ikväll. Tack.